Då ska vi se. Ska jag göra mitt bästa för att jag tycker det är imponerande att 450 stycken skriver upp sig för en lördag i Stockholm och så här många kommer också. Vi får se till att få gjort något av detta. Jag tänkte prata lite mer om chefskap och ledarskap utifrån de erfarenheter som jag har gjort under ett antal år. Lite grann som har berört här också. Jag är alltså född 61. Min pappa är filosofie magister. Det blir man om man inte vet vad man vill bli. Mamma är teckningslärare och jag kommer på ena hållet från en målarsläkt och från andra från en stenhuggarsläkt. Och det finns liksom inga som helst förebilder i min släkt eller min familj. Bara det här steget att bli läkare var väldigt stort. Så att om jag hade till exempel berättat för min farfar om han hade levt idag att jag skulle stå här idag så hade han inte trott på mig. Gift, 4 barn. Och med det vill jag bara säga att jag har inte varit hela mitt liv på sjukhuset. Jag har lite annat för mig också. Ganska traditionell sån här väg in i chefskapet. Läkarlegitimation, specialist i ortopedi. Började forska tidigt, blev ganska tidigt docent. Hållit på med onkologisk ortopedi och traumaortopedi. Men någonstans har hela tiden det här med, som någon sa, du har ju alltid burit klassboken ända sedan mellanstadiet. Va? Klart du blev chef. Jag började ganska typiskt ett medicinskt ansvar. Först på akutmottagningen, sen på COP. Sen blev jag sektionschef, framförallt läkare. Då. En viss verksamhetsansvar också. Sen 2007 så fick jag frågan om jag ville bli klinikchef för ortopeden i Lund. Och det ville jag. Och det var jag i ett antal år. Och sen när vi gick samman Malmö och Lund till Skånes universitetssjukhus så valde jag rollen som operativ chef. Det vill säga den som får saker och ting att hända. Sen fick jag frågan om jag ville bli chefläkare på patientförsäkringen LÖF. Och jag visste lite mer om patientförsäkringen LÖF än vad jag tror att ni vet. Men idag är jag också, jag är inte så mycket chef idag, utan jag är nog mer ledare idag. Helt kort om oss, vi är alltså ett försäkringsbolag som är ägt av landsting och regioner och vi försäkrar alltså vår offentligt finansierad vårdsåtaganden, finansiella sådana, mot patienter som har skadat i samband med vård. Och det är ett oerhört roligt sidbyte att ha gjort. Att vi är 3 av 130 som är läkare, resten är jurister och ekonomer och det är faktiskt rätt kul att arbeta med dem, det tror man inte från början. Men det jag gör det är att leda vårt skadeförebyggande arbete så att antalet vårdskador i Sverige minskar. Jag tänkte prata lite grann om svensk sjukvård. Och det tycker jag är viktigt att vi nämner de här sakerna. Det finns ju mycket att säga om svensk sjukvård. Ibland så tror man att det är en verksamhet som är i fritt fall. Men det är det inte. Vi har i Sverige i princip i vilket område vi än jämför oss med resten av världen så kommer vi ut topp 3. Vi har världens näst lägsta spädbarnsdödlighet. Vi har världens bästa överlevnad efter hjärtinfarkt, efter funktionsnivå och överlevnad efter stroke. Svensk insatta proteser sitter inne längst i världen. Katarakt 20. Man kan bara räkna upp det. Det finns nog inget land som tar hand om sina höftfrakturpatienter så bra. Vi är också ett av de mycket få länder som bedöms långsiktigt ha råd med det som vi idag känner som vår sjukvård. Det finns andra länder som vi kanske i Sverige har en tendens att titta på och säga att oh, så bra om vi kunde ha det här nivån eller den här sjukvården. Men den sjukvården har de länderna på lång sikt inte råd med. Det kanske tydligaste exemplet är USA. Och man kan ju titta på sjukvården där och man kan ta inspiration av den och så. Men man ska ha klart för sig vad det kostar. Det som har varit ett stort problem i svensk sjukvård är tillgängligheten. Men den håller faktiskt på att rätta till sig nu. Vi ska också komma ihåg att de här resultaten det har ju tagit 20, 30, 40 år att bygga upp. Ja, men väljer vi fel idag eller gör fel saker så kraschar vi de här resultaten på ganska kort tid. Va? Och jag tycker nog inte, man ska inte ge sig på i polemik med någon som inte är här. Men Marcel Zaremba hade ju var inte många rätt i hans resonemang. Va? Det var ju lite osis i flera avseenden där. Va? Så bilden av svensk sjukvård måste finnas med när man utövar sitt chef och ledarskap. Och man kan säga, vad är chefens uppgift? Jo, det är att ha hela bilden klar för sig. Som Lille Kalle här, va? Varifrån kommer vi, vilka är vi och vart går vi? Det måste man veta. Om vi inte vet vad vi är så vet vi inte vad vi ska. Och det är ett viktigt jobb. Det är också klart, ha klart för sig att vi verkar i en politiskt styrd organisation. Och gillar vi inte det så får vi lämna organisationen. Men vi kan ju inte verka i en politisk organisation och bedriva någon slags gerillaverksamhet.
Det sägs ju mycket att chefer, de kännetecknas av att man slickar uppåt och sparkar neråt. Och det har säkert varit så. Jag tycker att en bra chef är oerhört medveten om vad man är till för. Och som en konsekvens av det så lägger man sin yttersta lojalitet för de som vi är till för. Men liksom, om det bara handlar om att tillfredsställa uppåt, det är inte särskilt svårt att vara chef då. Och det är oerhört enkelt att vara chef om man bara ser till att få tillfredsställelse neråt till organisationen. Och så betraktar man sig som ett paraply över organisationen. Men det är faktiskt så, det är för patienterna. Finns det inga patienter behöver vi inte ha någon sjukvård. Och har vi ingen sjukvård så kan ett antal personer i Sverige då leta efter andra jobb. Hur ska man styra verksamheten? Tittar man på de här är 8 logotyper från oerhört framgångsrika organisationer, rent av världsledande i sina. Så är det alltså, de här kännetecknas alla av att de styrs väldigt tydligt med värderingar och metoder. Det är alltså både engelska livräddningssällskapet och Harley Davidson och Hennes och Mauritz och Mayo-kliniken och Virgin allihopa. Här är det inte så mycket snack om målstyrning och med alltså såna här saker, utan här styr man med värderingar, med metoder. Och det är ett rätt fascinerande sätt att styra med. Det handlar väldigt mycket om att se till att i den organisation man är satt att leda, att ha en bra kultur. Man kan skriva vilka planer man vill, man kan skriva vilka strategier som helst. Och så. Har man en kass kultur så käkas de upp. Och omvänt, har man en bra kultur så kan man åstadkomma väldigt mycket utan speciellt mycket krångel. Så någon har sagt en bra chef, det är en kulturarbetare. Det här också. Väldigt mycket av chefens jobb är att lösa problem. Och jag önskar att jag som chef hade fattat det här tidigare. När någonting landar på en skrivbord. Åh, nu måste vi lösa det här problemet. Och så sätter man igång. Och så lär man sig efter ett tag att vänta nu. Backa 2 steg. Är det det som är det föregivna problemet som är problemet? Eller är det hur vi hanterar problemet som är problemet? Och plågsamt oftast upptäckte jag att det var liksom hur vi hanterade problemet som var problemet. Själva problemet är oftast inte särskilt krångligt. Men den dag jag önskar att jag hade lärt mig detta lite tidigare. Ett annat sånt här bra citat. Det är Winston Churchill. To improve is to change. To be perfect is to change often. Alltså om man blir chef eller ledare och tycker att liksom mitt jobb nu va, det ska vara att bevara denna organisationen intakt, så kan man ju syssla med det ett tag. Va. Det enda som är säkert då är att man lämnar en sämre organisation ifrån sig. Den här popcorn, några av er vet säkert varför den är här. Va. Ska man förändra så måste man förändra på saker och ting. Och ni vet också, om man ska poppa alla popcorn i en sån här burk, och alla ska poppas, så har man bränt hälften av dem. Så man måste våga i förändringsarbete säga att nu har tillräckligt mycket popcorn poppat för att vi ska kunna käka det. Va? Att sen några ligger kvar och är opoppade, det får man helt enkelt ta. Jag tror också att en bra chef, och det har jag försökt tänka på detta, att man inte ska stå i vägen för sina medarbetare. Utan istället försöka linjera upp liksom, så att alla medarbetare vet vi är här och vi ska dit. Den kraften som finns i om man lyckas med detta är helt sensationell. Och chefens jobb är väldigt mycket att ge medarbetarna så bra förutsättningar som det går. Det handlar om att lägga min och allas tid på rätt saker. Vi kan ju tjafsa om det ena och tjafsa om det andra eller någonting. Men det är inte då vi kommer framåt, utan framåt kommer vi när vi lägger vår tid på rätt saker. Och en stor del av chefens jobb är just att det här är rätt saker. Nu kör vi på de här grejerna. Vi kan inte fixa allt och vi låter det som är kass eller som inte betyder något, det låter vi vara. En bra chef tänker också på vem man vill ha nära sig. Man ska ha ett antal som driver, självklart. Men man ska också ha djävulens advokat med sig. Någon som är riktigt motvallskärring fast på ett konstruktivt sätt. När man tycker att nu har vi liksom, det här blir inte så mycket bättre. Det här är perfekt uttänkt. Va? Det är då man behöver någon som säger what if. Och som säger, har du tänkt på det här? Nej. Och så vidare. Så jag tror väldigt mycket om chefens jobb går också ut på att se till att man har de personer runt sig som man vill ha. Va? Ett bra chef och ledarskap. Det handlar också, det tar ju slut en vacker dag. Det handlar om att kunna planera för avgången och det ska man egentligen göra redan när man skriver på.
Att kunna välja tidpunkten, det kan ju vara att man själv vet att jag brukar hålla mitt intresse för saker och ting 5, 6, 7 år. Det kan hända att jag är en sorts chef i en organisation. Jag gör någonting och sen så när det målet är uppnått så är det kanske dags för en annan chef eller en annan sorts chefskap vad man nu frågar. Men ett chefskap som påbörjas utan att tanken på hur det ska avslutas, det blir sällan bra. Och jag tycker tyvärr man ser alldeles för ledsamma exempel på folk som har varit chefer i samma organisation lite för länge. Det blir inte bra för individen, men det blir framförallt inte bra för den organisationen. Och om man någon gång tycker att man är odödlig så kan man ju tänka på det här citatet att kyrkogårdarna är fulla av oumbärliga människor. Så lite grann för att summera. Det är väldigt kul att vara chef. Det är ganska slitsamt. Det är inga 40 timmars veckor. Och man är inte alltid älskad om någon. Ibland kan man undra om det är någon som tycker om en. Att om man överhuvudtaget, men då kan man gå hem och spela lite fotboll med sonen eller göra något annat. Jag tror det är viktigt att komma ihåg vem man finns till för. Sjukvården finns till för patienterna, alltså ska sjukvårdens chefer också finnas till för patienterna. Det är en lite annan roll jämfört med vår så att säga, vanlig doktor. Det går att göra oerhört mycket. Det är rätt intressant när man tittar på en undersökning som Läkarförbundet gjorde 2009 att väldigt många som inte vill bli chef vill inte bli det för att man tror att man kan inte göra något. Men jag kan säga att det är få gånger som man kan tycka att man kan göra så mycket som att vara chef i sjukvård. Jag menar, första gången jag skrev på så tänkte jag liksom, wow, är någon som har gett mig 335 miljoner svenska kronor och jag får göra vad jag vill med dem i ett helt år. Det är klart, vissa obligations finns det, men för 335 miljoner kan man faktiskt hitta på ganska mycket saker. Sen handlar det om en gång att ge medarbetarna förutsättningarna så det är de som gör jobbet. Det är det chefens jobb går ut på. Det var vad jag tänkte säga.